only place to go blir förstås, när man översätter det till svenska, små partiklar i min pernå. Jag undrar vad det kunde bero på. Jag pekar på glaset och skrek som så. Säg homma snäll kom och se kan du förstå. Har du det bra, allt du vill ha och kanske mera. Ja, mera pengar vill ju du förstås nog ha. Tänk om du fick en check på 800 000. Det vore susen och hela livet stod i blom.